Hej allihopa! Nu är Dogge tillbaks med en ny try challenge. För förra gången så klarade jag det. Och det är rätt konstigt att jag klarade det. Första translap som jag klarade. Det var try eating jag klarade. Och jag ska köra translap som jag. Och det är 600 du ska köra på alla crazy face video från Semikapen. Och de kommer finnas i beskrivningen allihopa. Ja, jag ska lista och sen allihopa alla avsnitt. Det kommer att länkas i beskrivningen. Men då kör vi, och det kommer bli rätt lång video här igen. Nu kör vi. Jag kommer tillbaka till nästa. Come back to next round. Nu kör vi. Let's go. Okej, stone face. Ja, så. Nu kör vi. Vi är allt klart för en tur, men nu kör vi. Let's go. Hej och välkomna till ny crazy face video. Fan! Först! Ja! Okej, jag får gå på första runden. Next round! Let's go! I didn't run now! Oh, come on! Varför skrattar jag innan dess? Det är värt. Yeah. Okej, han är så bad i den challenge. Okej, jag har redan förlorat två gånger. Okej, run free. Run free. Den har jag sett på min kanal igen. Ja. Jag vet inte om jag lovde det. Oh, fan, inte round 4, inte round 3, vad fan. Jag vet att det blir många translap som den senaste, men det här blir sista för ett året. Round 4, nu. Okej, let's go. Och det är den tröjan jag har nu i videon. Där, oh my god, yes. No, låga. Men vad fan? Kom. Oh, nej. No. Vad fan? Jag vill klara någon gång nu. Damn it. Round 5. Nu ska jag klara en femte round nu. Okej.
Nej! Nej! Damn it, come on! Come on! Okej, jag måste klara sista gången. Okej, jag måste klara sista nu. Nej, vad fan, nej. Nej. Vad fan. Okej. Goddammit. Jag förlorar alla ronder. This is impossible challenge. I did trunt lot och smack. Jag ska klara det nästa år. Och nu har jag kört ett år och bara förlorat. Så svårt då. This is almost scummy. Det alla fick mig, tyvärr. Jag ska vinna på en try not någon dag. Jag vill på try to, men inte try not. Jag sa att jag skulle vinna på en try challenge. Det kommer inte ske igen. Nej. Men som vanligt, gilla och kommentera vad de är. Ses vi i nästa video. Hej då! Och glad och hej då!